med nya sneakerskepsen på hakan fram. Ner på gatan för att jag fixar mig en hand. Ringer upp personen, ja du känner kanske han. Signalerna går men man kommer aldrig fram, det var då fan. Jag ringer upp någon annan men han säger någon annan dag. Vi kommer banne mig få vänta ett bra tag. Träffar upp basket, träffar panda, ja det blir ett jävla drag. Vi letar runt i snabbt blir till dag. Hej, någon som vet, om du vet, om du känner någon som känner, kommit ner, sätt dig ner. Vi meckar mer, vi meckar mer, vi meckar mer. Om du känner någon som har, säg till dem, flippa jeans, de har ju inget kvar. Påsen vart ju tom, sen fanns inte påsen kvar. Allt som vi hade meckade vi upp tills inget är kvar. Vet ni någon som känner någon som känner någon som har, någon som känner någon som... G eller B, vad det nu kan ge. Vi tackar och vi ber, vi kommer springandes ner. G eller B, vad det nu kan ge. Vi tackar och vi ber, vi kommer springandes ner. G eller B, vad det nu kan ge. Vi tackar och vi ber, vi kommer springandes ner. G eller B, vad det nu kan ge. Vi tackar och vi ber, vi kommer springandes ner. G eller B. Astronauten Anton säger här kommer julgran. Jeepen ringde upp, han säger han fixar svart afghan. Panda pandemi, den hittar ny kran. För allting löser upp sig under slutet av dagen. Vi möttes i min kvart, klockan var kvart i fem. Hela gänget hade samlats upp i mitt hem. Vi lagar lite mat för att mätta magen. Snipp, snapp, slut, så var det slut på dagen. Vad du kan ge, vi tackar och vi ber, vi kommer springandes ner. G eller B, vad du kan ge, vi tackar och vi ber, vi kommer springandes ner. Det så vi runda dagen som vi runda kvällen. Abba kommer hit med spliffa jeans soundsystem. Lev som jag levt sen länge sen. Om någon frågar när så var jag jätteliten. Liten som ett barn, spring runt med rumpan bar. Hade rökt för mycket, somna i mitt badkar. Senare på kvällen växer jag upp på min mor och far. Frågar varför röda ögon jag har. Men de röda ögonen, de sitter kvar än idag. Åren blev till månader och månader till dagar. Röda ögonen sitter kvar än idag. Åren blev till månader och månader till dagar. G eller B, vad du nu kan ge. Vi tackar och vi ber, vi kommer springandes ner. G eller B, vad du nu kan ge. Vi tackar och vi ber, vi kommer springandes ner. G eller B, vad du nu kan ge. Vi tackar och vi ber, vi kommer springandes ner. G eller B, vad du nu kan ge. Vi tackar och vi ber, vi kommer springandes ner. G eller B, vad du nu kan ge. Vi tackar och vi ber, vi kommer springandes ner. G eller B, vad du nu kan ge. Vi tackar och vi ber, vi kommer springandes ner. Vad du nu kan ge. Vi tackar och vi ber, vi kommer springandes ner. G eller B, vad du nu kan ge. Vi tackar och vi ber, vi kommer springandes ner.
springandes ner.